Britt Ekland har blivit allvarligt magsjuk. Nu skriver skådespelerskan om besvären på sin Instagram. 73-åringen säger bland annat att hon trodde att hon skulle dö när tillståndet var som värst. Svenska Hollywoodfruar-profilen ska ha fått magsjukebakterierna under en hotellvistelse i England. Instagram-inlägget visar en bild på en medicinburk och i texten taggar hon Mondrian Hotel där hon smittades när hon beställde room service. Den före detta Bondbruden har nu fått flera krya på dig hälsningar från sina följare. Men fansen är också upprörda och tycker att hon borde få ersättning av hotellet.